Idag har vi tre saker på agendan. Vi har arbete, lägesenergi, som också kallas potentiell energi, och rörelseenergi, som också kallas kinetisk energi. Men vi börjar med en gång med arbete. Energi i ett system ändras när arbete utförs. Vad menar jag då med ett system? Jo, jag är ett system nu. Och så kommer jag uträtta arbete på den här. Då kommer energi ändras. För det är jobbigt att göra det här. Jag måste äta mat för att lyckas flytta saker. Annars kommer jag dö. Eller inte kunna flytta grejer. Så flyttar jag alltså. Då har jag alltså uträttat arbete. Och då har energi ändrats. Det har alltså flyttats från ett system till ett annat. Men om både jag och miniräknaren skulle vara ett system. Då kommer energin inte ändras. Inom oss. Jag måste ju dock interagera med luft och bord och lite annat. Men väljer man ett tillräckligt stort system så ändras inte energin. För energi är ju konstant. Energi bevaras, kan inte skapas och det kan inte förstöras. Men det kan flyttas mellan olika platser. Så för att när man uträttar ett arbete, till exempel när jag puttar den här miniräknaren, så ändras energin i systemet, som i detta fallet jag valde till att vara mig själv. Så det är lite kort om arbete. Arbete skriver vi som ett W så. Och enheten för det är newtonmeter. Så enhet newtonmeter. Vi sa ju innan att energi i ett system ändras när arbete utförs. Då skriver vi att skillnaden i energi är lika med arbetet. Men vi vill ju ha en definition också på arbete, så det ska vi ge. Den här definitionen är dock inte komplett, för vi kan för lite matte för att göra det än. Men vi kan ge en tillräckligt bra definition. Och vi säger att arbetet är lika med kraft gånger skillnaden i sträcka om, då måste vi lägga till den här om F och skillnad i sträcka har samma riktning. Båda de här två är alltså vektorer. Men vi kommer inte behöva använda vektorer när vi räknar med det. Utan vi kommer bara behöva vara lite fiffiga med komposantuppdelning och sånt som vi har lärt oss sen tidigare. Så kommer det gå alldeles utmärkt ändå. Men det är viktigt att om. Så annars så stämmer inte detta. Så vi kan inte bara titta på denna och så här är det alltid. Utan det kommer ett kriterium till. Gör det faktiskt i alla formler i en eller annan mening. Och det är bra att ha koll på de här kriterierna. För bara det där blir ofta meningslöst. Ja, det är lite det om arbete. Jag tänkte väl förklara lite vad det här innebär nu då, att de har samma riktning. Anta att jag har ett objekt här. Och så ligger den på marken. Jag har ritat ett stort objekt, det var för litet. Där. Så ligger den på marken. Den nuddar och så ligger still. Så. Och så där fäster vi ett snöre. Och så drar vi det snöret. Och nu ritar jag inte själva snöret utan nu ritar jag kraften. Så. Och så kommer jag flytta den längs marken här. Så. Och då kommer vi flytta den därifrån till dit. Och vi kommer flytta den så där långt. Kommer flytta den delta S långt. Så det här är slutsträckan och det här är startsträckan. Så hela den här sträckan är alltså den minus den. Så långt kommer vi flytta den. Och ja. Hur ska vi då göra för att räkna detta? Vi kan inte räkna med den kraften. Låt säga att den här är 5 newton. Det kommer inte gå. Så vad vi måste göra, eller vad vi kan göra, vad vi gör helt enkelt, är att vi komposantuppdelar kraften. Så tittar vi bara på den biten av kraften, den som är här nere. Vi kan kalla den Fs. Den biten har ju samma riktning som den. Och den biten av komposanten som är kvar här uppe, det vi kan kalla Fi, den bryr vi oss inte om. Den får inte vara med. För den uträttar inget arbete. Bara den kraften framåt här som gör det. Så då tittar vi bara på den. Så svaret på den uppgiften då beror bland annat på vilken vinkel det är här. Men det är i alla fall Fs gånger skillnaden i sträcka som är det arbetet som uträttas om vi flyttar någonting. Då ska jag flytta en sax. Och ja. Putter den med en kraft så. Och så uträttar vi ett arbete här.
Och det är ju för att det finns en kraft för att putta den. Och anledningen till att jag måste putta den med en kraft, även om den inte accelererar, är ju för att det finns friktion. Så resultanten på den här saxen är noll om hastigheten är konstant, va? Det har ju gamle Newton lärt oss. Så. Men jag måste uträtta ett arbete på den här för att flytta den. Och det gör jag med hjälp av en kraft. Och ju längre jag flyttar den, ju mer arbete måste jag uträtta. Om jag flyttar och stannar, så är det inte lika jobbigt som att flytta hela vägen. Det är ett större arbete att flytta någonting en längre sträcka och med större kraft. Då blir arbetet stort. Så det är väl lite det om arbete. Nu tänkte jag fråga om jag har några frågor, men det är en film, så det funkar inte nu. Så vi går vidare till punkt 2. Frågorna får ni ställa på lektionen istället. När vi nu har den. Det beror ju på när vi ser på filmen också. Så lägger vi bort den. Går vi till 2. Och då pratar vi om lägesenergi. Den kallar man även potentiell energi. Men mer bestämt så blir det ju... När vi pratar om detta nu, i den här kursen och i det här kapitlet, så pratar vi om gravitationens potentiella energi. Så jag tänkte visa hur man kan skriva det. Vi kan skriva den potentiella energin som U. Eller så kan vi skriva den som energipotentiell. Och man kallar de här lägesenergi också. Kärt barn har många namn. Så en liten härledning för detta nu då är typ att vi kommer ihåg den här gravitationslagen, va? F för gravitation lika med Newtons konstant gånger massan för ett objekt gånger massan för ett annat objekt delat på avståndet till kvadrat. Och så blir det lite matte som till slut blir en formel. Det är massa grejer här emellan, men det kan inte vi göra nu för vi kan för lite matte. Men det går i alla fall att göra. Man ska hålla på och fippla lite här. Och till slut så kommer vi, och med lite förenklingar och lite antaganden och sånt där. Man ska bland annat anta G konstant. Det vill säga tyngdaccelerationen, 9,82, den är konstant. Och då kommer vi komma fram till någonting som ser ut så här. Skillnaden i potentiell energi. Det är lika med massan gånger tyngdaccelerationen gånger skillnaden i höjd. Det är alltså bara höjdled som kommer spela roll. Nu vet jag inte om det kommer synas så bra i kameran här, men jag tror vi ser om den är närmare i alla fall. Om jag lyfter upp den saxen hit så finns det en skillnad i potentiell energi mellan de här nivåerna. Men det är ju ingen skillnad i potentiell energi om jag bara rör den i sidled. Eftersom skillnaden i höjd då är noll. Så det är bara höjden som spelar roll då. Och mer bestämt så ska höjden ha samma riktning, eller motsatt riktning, om vi ser det, som tyngdaccelerationen. Och tyngdaccelerationen är ju riktad neråt då. Så att det är alltså den här riktningen som ger oss en skillnad i potentiell energi. Lägre potentiell energi här än vad det är här. Så det är formen för det. Och i sidled spelar ingen roll. Då är den potentiella energin samma. Men tyvärr så kan vi inte förklara den här så mycket bättre än så. Men det är väl bara att komma ihåg den här formen. Står ju i formelsamling och så, om inte annat. Däremot i formelsamling så slarvar de lite med de här skillnaderna. Jag tycker det är ganska viktigt att ha med det. Det är höjd och skillnad i höjd är inte samma sak. Så det gör vi med. Och det var väl allt om potentiell energi nu som jag kan komma på. Så vi går vidare till 3, till rörelseenergi. Och den kallar vi också kinetisk energi. Ingen aning om varför jag skrev stort E där nu, men nu gjorde jag det i alla fall. Jag har inget sudd, så det får stå kvar. Men den här är lite roligare, för den kan vi faktiskt härleda. Vi måste göra ett antagande som inte är jättekäckt, men det går alldeles utmärkt ändå. Och det går att göra en bättre härledning, men då måste vi återigen kunna lite mer matte. Så det kan vi inte nu. Men vi kan göra en ganska bra härledning i alla fall.
Men först så ska vi skriva lite beteckningar för det vi kallar kinetisk energi. Man kan skriva EK, energi kinetisk, det vill säga rörelseenergi. Man kan också skriva bara ett K. Jag föredrar att skriva den, ibland skriver jag den. Det beror lite på vad som händer, va? Låt säga att man har olika rörelseenergier. Ibland kanske man har rörelseenergi i början och så har man en annan rörelseenergi i slutet. Då är det väldigt käckt att kunna använda de här index. Om man redan skriver den då är det ju svårt att indexera. Då måste man typ skriva ettor här nere. Och då, det börjar bli jobbigt då. Då har man liksom en, två, tre nivåer. Så att den här är ju faktiskt ganska käck. Använd gärna den formen och så vet man att det är kinetisk energi också. Det är vanligt att skriva det med K. Sen tidigare, så på punkt 1 så pratade vi om arbete, va? Och då sa vi att arbete var lika med skillnad i energi. Och här har man inte sagt vilken form av energi det är, utan det är bara allmänt. Så, att det är skillnaden i energi. Så, om vi säger att vi bara pratar om rörelseenergi, så får vi alltså att arbetet kan vara skillnad i rörelseenergi. Det vill säga att ändra något rörelseenergi. Gör man med arbete. Så. Och vi sa ju innan, definitionen av arbete. Den var ju kraften gånger skillnaden i sträcka. Så att den här har vi nu. Och från den här ska vi försöka ta oss vidare till någon fiffig formel som inte har med kraft. Som inte har med sträcka. De som har med det som är intressant för rörelseenergi. För att vi säger ju att ett objekt har rörelseenergi om det har en fart i någon mening. Och här kan vi faktiskt inte urskilja att det har en fart eller vilken fart den har. Så om farten är noll så säger vi att rörelseenergin är noll. Om den har en fart så är den inte det. Så ger vi väl gärna ha ett uttryck här med V med farten. Så dit ska vi försöka komma. Om vi då säger att den här F, vi säger att det är resultanten. Vi antar det. Det är den enda kraften vi har nu, eller det är summan av alla krafter. Och så har de samma riktning. Då kan vi säga att F är lika med M gånger A, enligt Newtons andra lag. Alltså kan vi säga att skillnaden i kinetisk energi är lika med M A delta S. Om vi nu också antar att accelerationen är konstant, så kan vi använda olika rörelseformler för det här. Förra terminen, när vi gjorde olika rörelselagar och Newtons lagar, så kunde vi härleda fram den här. Att 2 gånger accelerationen gånger skillnaden i sträcka lika med sluthastigheten i kvadrat minus starthastigheten i kvadrat. Så. Så den här formen antar vi att vi kan, eller i alla fall känner igen när vi ser den. Nu tar vi och delar med 2 på båda sidor. Då får vi ut att accelerationen gånger skillnaden i sträcka är lika med sluthastigheten i kvadrat minus starthastigheten i kvadrat halva. Och då istället för att skriva det där så skriver vi det. Eftersom de är lika med varandra. Det är samma här. Så vi ska titta på den där biten nu. Och den här biten. Ja, egentligen den med då. Och så ska vi föra samman de här. Så då kommer vi få massan gånger det. Och det gör vi på nästa sida. Ska jag bara byta blad här. Men den är så hög istället. Så ser vi vad som står där. Så vet vi att skillnaden i rörelseenergi är massan gånger hela det här. Sluthastigheten i kvadrat minus starthastigheten i kvadrat. Halva. Så, ja, det är lite fult att göra så här. Vi brukar aldrig multiplicera in saker, men jag gör det nu ändå för det ser käckt och fiffigt ut. Så vi multiplicerar in m:et här. Vi multiplicerar in m i den parentesen. På den termen och på den termen. Vi måste göra det på båda. Så får vi mv1 kvadrat minus mv0 kvadrat genom 2. Och om vi har en summa uppe i täljaren så vet vi att det är samma sak som att dela upp bråken i 2 bitar. Så.
Här har vi alltså skillnaden i rörelseenergi. Men vi kan tro på att om skillnaden i rörelseenergi är slutrörelseenergin minus startrörelseenergin, så måste rörelseenergin i en viss punkt vara bara detta mv kvadrat inom 2. Så det är inte en jättevacker härledning, men vi tror nog på att den funkar om vi har kommit så här långt. Annars så kan vi bara säga att farten från början var 0. Och då ser vi att då blir den 0, så har vi bara kvar det. Här är i alla fall formen för rörelseenergi. Och den går i alla fall att härleda på något fiffigt sätt. Men det går också att härleda den utan att anta att accelerationen är 0. Men det kan vi inte göra än, för vi behöver kunna bli matte för det. Det var allt för idag. Tack!